två skott på runder. Tre skott. Okej, du springer lite och skjuter mig. Men jag kan inte strypa. Inte för mig, då är det såhär. Är det fyra skott, fyra runder? This one. Damn. Scout B. Åh, det är så fucking bra. Eller i början var det lite svaj, men du fixade det. Okej! Bra fucking spel jag spelar. Vad är det här? Jag förstår ingenting, asså. Jag kan dra! Det här spelet, asså. Oh my god. Oh my god! Asså. Var det där sista var om? Det är mer som vi hoppar som en galning. Det var jag. Vad var det med? Jag ser dig hoppa runt som en jävla ödla. Asså. Vad fan var det där? Ja, det kommer, han kommer defa B alltså. Vad gör? Jag knivar. Jag flashar. Oh my god, mina ben hotas alltså. CT också. Oh my god, du dödade. Ska jag det var stabbade och en är minus 90. Okej, han dog. Det är två som är stabbade. Kolla mina B-hops! Oh! Jag satt i tre B-hops och stabbade i ryggen. En är stabbade.